Ida Karlsson sätter spelet snabbt. Hallin ner igen. Kortflanket till. Hallin vinner pucken. Ingen fick en träff den gången. Mattias Johansson. Här då, Sverige. Ja. Här kommer 1-0. Det lönar sig, den här offensiven som Damkronorna satt in i den här matchen. Ja, men verkligen. De först på alla puckar vill ha pucken mer än Schweiz i de här lägena. Jag tycker de har startat bra i ett högt tempo som inte Schweiz hinner med. Men just här med Hedqvist och Hallin som ligger ganska tajt i på, hjälper varandra i vana sen hemma vid i mod och har mycket kemi, men också Theo Johansson som har gått framåt enormt mycket, hittar ju rätt här, är på rätt ställe när pucken hittar in mot bortastolpen. Sjätte målet för henne i landskamp nummer 39, en av spelarna som finns i